Ja, idag åker vi Ekolog 580 med Mikael Frimodig. Ekolog har precis avslutat en visning här för återförsäljare för hela världen. Och vi ska se lite grann hur det här funkar. Den nya Volvo-motorn, Mikael, vad kan du säga om den? Ja, det är ju en riktigt god känsla i den här motorn. Den har kraft när du behöver kraft. Det är det som känns så skönt, att den håller inte på och storknar eller någonting sånt. Utan det går att mata på här så mycket jag bara kan utan att den har något hyss för sig. Och den här maskinen kommer visas på KVF i Tyskland. Jajamän, vi kommer att ha maskiner där nere. Den vi sitter och åker just nu idag, det är vår första E-serie då. Den har ju kört snart ett år. Till sommaren här så blir den ett år. Så att vi har fått mycket support av Volvo på den här. Så det har varit riktigt kul att samarbeta här. De har varit jätteintresserade att optimera en motor som funkar bra för en skördare. Och det är kul när de har ett engagemang, att de verkligen vill få oss otroligt nöjda. Så det har varit ett riktigt skoj samarbete hittills.